41-14. En skola har 75 lärare och 75 elever. Vad anser lärare och elever tillsammans som skolans temadagar? Ett urval på 130 personer ska tillfrågas. Okay. Hur många lärare bör ingå i urvalet och det ska spegla förhållandet mellan antalet lärare och antalet elever? Oj, det låter för mycket där ute. Hoppas att den stör inte mycket av våra genomgångar då. Okay. Har vi 75, andelen av 75, av lärare 75 och hela populationen har vi 975. Så har vi 75, dividerat med 975, så har vi kanske ungefär, vad har vi där då? Alltså 75 dividerat med 975, ni hör inte vad jag säger, men ni ser, så har jag, nej, 75 dividerat med 975, så har jag den där. Så har jag 0,0769. Så 0,0769 multiplicerar med 75. Så om jag multiplicerar det med 75 då. Så får jag 975. Nej. Nej, 130. Okej, förlåt. Det ska vara 30 som ska ingå. Så 130 är. Så 0,0769 multiplicerar 130. Så får vi 9,997. Ungefär 10 stycken. Stycken. Lärare. Okay. Och Bido. Var det? 60% av lärarna är positiva och 38% av eleverna. Så om vi har 0,60 av alla lärare, vi skulle titta på hur många procent av populationen vi då inser att ha den uppfattningen. Så om 60% av lärarna, de som de har tillfrågat, är mycket positiva, vi anser också att även hela populationen gör det också. Och 0,38% av eleverna. Så har vi 900 där. Så 75 multiplicerar med 0,60. Ni ser inte det, men jag berättar ändå. 45 stycken. Och eleverna 0,38 multiplicerar med 900. Så 342 elever. Tillsammans så har vi 387 stycken i hela skolan som tycker att det är mycket positivt. Så har vi 387 som säger mycket positivt. Och vi skulle titta hur många procent är det. Så 900, hela skolan har 975 stycken. Så dividerar vi 300 plus 45 där. 387 dividerat med 975 så fick jag 0,39. Ungefär där. Som är ungefär 40% som eran bok säger. Så,